Men bara en liten mängd av det räcker för att sätta människor i en stridbart skick. Jag smetade kodan på ett stort belag och lagarbeten. Det fungerade som lokalbedömning. Tråden som användes för att sy ihop såret med gjordes av cylinder från en annan växt som verkar infektionshämmande. Cylindern hade en ägg av obsidian och var till och med vassare än skalpell. Inget högteknologiskt, precis. Och kastade en blick på metallspetsarna på de korta kastspjut som vakterna hade. Samtliga hade dessutom en pilbåt och ett koger fullt av långskaftade pilar. Och när bågarna och spjutspetsarna är tillverkade av aluminium på flygplan. Den avkortade bågen är lättare att ta med sig ut och utstånden är hela pilarna. Om Anno och hans män fortfarande bor i livet skulle de ha kunnat vittna om hur effektiva de är. Jag beklagar verkligen de här männen, men de får faktiskt skylla sig själva. Tjolfolket är en relativt liten stam och de har alltid förekommit flygplan framför att flytta. Visserligen händer att de kryper något huvudet och till och med äter ut några fångar, men de ger sig sällan ut på räder och tar fångar. De vill bara bli lämnade i fred. Den vite mannen drev dem längre upp i skogen. De trodde att de skulle vara säkra bortom de stora fallen, men de vita utforskarna flyttade sig. De skulle ha varit förintade vid det här, om jag inte hade hjälpt till att förbättra deras försvar. Jag har verkligen blivit planerad, sa Gary. Upplägget påminner om den arkitektur jag har sett i andra muromgärden istället. Mycket också har gått. Om någon skulle lyckas ta sig förbi palissaden skulle de befinna sig i en minst sagt prekär situation. Byn är full av återlandsgränder som erbjuder utmärkta tillfällen till gång. Men om inkräktarna kom för att rädda er då, trodde det på. Skulle inte de här förberedelserna motverka sitt eget syfte? Jag har givit upp hoppet om att bli räddad för länge sedan. Min far såg säkert till att gå igenom jorden efter en kamp. Jag trodde till slutsatsen att jag var död och lika bra det. Tre män dog i flygkrasch och stamhövningen avled också på grund av mig. Jag skulle inte vilja vara ansvarig för ytterligare dödsfall. Det är ironiskt, tänkte Gary igen. Ju mer ni gör för de här människorna, desto mindre troligt är det att de släpper er fri. Det är sant. Men de skulle ha hållit mig på fången, även om jag var arbetsgivare så skulle det inte riktigt bli fel. Eftersom jag ändå var tvungen att stanna här hade det varit synligt att inte använda det fältet igen. När den vita mannen kommer hit till slut hoppas jag att Shubi-indianerna kommer att använda sina kunskaper istället för sina vapen för att hantera den inverkan civilisationen kommer att få. Till dess har jag inte tyvärr inte något att säga till dem. När det gäller stammens mer magiska inställningar. När någon av oss invånare visade fientliga avsikter var de dömda till undergång. Jag hade ingen möjlighet att vända. Det var lättare för mig. Ni var så hjälplösa där ute i skogen att de aldrig uppfattade er som något nytt. Förrän nu. Kan man ge upp mot mig? Gott. Försök att inte sätta mig ut som jag känner. Hon hade ett leende på läpparna, men blicken var mycket allvarlig. De förstår inte vad vi säger, men de känner saker och ting på sig. Hon stannade för att demonstrera att vattenrör som fungerade som brandpost och fortsatte sedan den matliga funktionen. De är bekymrade. De tror att ni är förfelade gutter. Om vi nu är så obetydliga tycker man inte att de skulle behöva bry sig om oss, sa Gary. De är rädda för att jag har kommit hit för att ta mig med upp i himlen varifrån jag kom. Har de sagt det? Det behöver de inte. Jag känner de här människorna utan mig. Dessutom har testat åt dem tisla. De har pratat om bränningen. Röken från era kroppar skulle få er tillbaka upp i skyn. Och därmed skulle problemet vara löst. Paul dristade sig till att snegla på vakterna. Men han kunde inte se någon förändring i deras stillansikt. Jag kan inte ifrågasätta logiken i det, men det skulle bara lösa problemet för dem.
Thank you.